bollen. Farligt och det är 1-0 för IFK Norrköping. I den 10:e matchminuten så är det 1-0 för Norrköping. Lars Krogersson är det som smyger in mycket fint. Och hörnan från Martin Smedberg Dalense är utav yttersta precision. Andra allsvenska målet för Lars Krogersson. Elfsborg är tyngda utav stundens allvar. Normalt sett så hade man ju bara väntat upp en liten sekund. James Ferpong kommer förbi och James Ferpong! James Ferpong tar sig förbi Daniel Mobeck. Och nyinsatt James Ferpong i den 3:e matchminuten kom han in istället för Nikola Kalkic. Och nu gör han sitt andra allsvenska mål i den 18:e matchminuten. Han tar sig förbi Daniel Mobeck på ett mycket elegant sätt. Det känns lite grann Kurre Hamrin-varning. Sverige mot Västtyskland. Men han gör det fantastiskt bra. Men... men då fick han ju på en riktig projektil med högerdojan. Ishizaki återigen en kort variant. Niklas Hult. Hult avancerar in i straffområdet. Drar på ett skott och det är reducerat! Reducerat! Jon Jönsson är det som väcker hoppet för boråsarna i den 79:e matchminuten. Ja, det har varit en hel del press nu på slutet. Lasse Nilsson står och manar på. Här ser vi hur Niklas Hult avancerar. Testar och drar på ett skott. Och sedan det är Lars Krogersson som styr bollen mot egen målvakt i det läget. David Nilsson gör en jättefin räddning, men på returen så står Jon Jönsson helt omarkerad. Kristoffer Telo är inte med.